Välkommen till Expressen TV där vi sänder med anledning av att 300 svenskar är fast i Krabi i Thailand. De ska ha åkt dit med fritidsresor och ett tekniskt fel ska ha stoppat flighten mot Arlanda. Och vi har med oss fritidsresors Mattias Bergendahl. Mattias, vill du förklara vad det är som har hänt egentligen? Ja, det var helt enkelt så att man fick en teknisk indikation och man behövde en reservdel. Och det löste man då genom att flyga in den till Arlanda och därav förseningen. Och det har man ju då jobbat på, så ungefär för 40 minuter sen så lämnade faktiskt planet Arlanda på väg till Krabi för att hämta upp de kunder som är kvar där. Precis, det handlar om ett flyg som skulle lyfta från Krabi i Thailand till Arlanda. Varför kunde det inte lyfta till att börja med? Ja, som sagt, alltså det är ju så. Man går ju igenom, rent tekniskt så går man igenom flygplanet om det är redo att flyga. Och är det så att man får en indikation så är det ju alltid så att säkerheten går ju först. Och ibland kan det hända att man har en reservdel på plats på den flygplats man befinner sig i. Och ibland måste man flyga in den. Och i det här fallet så flög man då in den så snabbt det bara gick. Och sedan installerar man den här tekniska delen. Och sedan testkör man naturligtvis och bedömer att det är säkert att flyga. Och det var ju så som skedde nu här på eftermiddagen. Precis, flyget skulle ha gått klockan 13.00 men kunde inte lyfta då. Vad händer nu? Hur länge ska de här svenskarna få vänta i Thailand? Det är ju så här att vi har ju rutiner på plats för att säkerställa att våra kunder tas om hand. Och det är ju en av fördelarna man har när man reser på det här viset med paketresa. På det viset att då finns det ju en backup-plan. Och i det här fallet så har kunderna tagit till hotell i Thailand. Och de kommer få middag där. Och även frukost på morgonen innan de åker iväg. Och den uppgift jag har är att flyget kommer att lämna Krabi någonstans runt klockan 5. I morgon bitti då, därifrån, alltså i svensk tid motsvarande. Det vill säga på tidig förmiddag i Krabi. Jag förstår. Vi på Expressen har ju pratat med en av resenärerna och han kände sig lite irriterad över att han inte hade fått tillräckligt med information. Vad säger du om det? Det är ju så att i alla de här fallen så är det ju alltid viktigt att man informerar vad som sker. Och vi gör ju så att är det så att kunder har kommit till flygplatsen så gör vi allt vi kan för att informera dem där. Och vi skickar ut sms till våra kunder för att de ska känna till vad som sker och ge dem uppdateringar så mycket vi kan. Sen är det naturligtvis så att vi fortsätter informationen så gott vi kan vad gäller när transporten till hotellen sker. Och i det här fallet så får jag säga att det gick ju smärtfritt på det viset att kunderna var på plats. Man kunde relativt snabbt få ut dem till hotell, alternativa hotell då. Bara för att säkerställa att de inte ska behöva vara på flygplatsen längre. Och det är ju jätteviktigt för deras komfort. Och att man ska säkerställa att man kommer till hotellet i tid för att få middag och motsvarande. Så det är naturligtvis olyckligt även. Resenär tycker att man inte har fått information och det är någonting vi alltid jobbar på att bli bättre på. Var befinner sig de här passagerarna just nu? Ja, det är ju 300 personer. Så att vad man gör är att man tittar ju snabbt på var man kan hitta boende. Och det är inte alltid det lättaste. Och många gånger så får man då välja ett antal hotell. Och det är så som har skett i det här fallet, att resenärerna befinner sig på olika hotell. Med det gemensamt att man tog samtidigt till de här andra hotellen. Och på alla respektive hotell så kommer det då att serveras mat och även frukost på morgonen innan man flyger iväg. Precis, men det handlar om 300 passagerare, svenskar som skulle åka till Arlanda idag klockan 13. Var har alla de här svenskarna varit tidigare? De har ju varit på olika hotell och platser i Krabi-området. Det är så, vi har ju direktflyg både till Phuket och till Krabi.
Och det är där de har befunnit sig, de här kunderna, på olika hotell. Och har man då tagit sig till flygplatsen för att åka hem, och dessvärre så blev det ju då en försening i det här fallet. Och då tittar man på att lösa situationen genom att hitta alternativa hotell. Och givetvis är det ju så att man tittar ju på hotell som ligger så nära flygplatsen som möjligt. För det kan ju hända att en del av de här kunderna har varit på hotell som har varit en bit bort. Kanske på någon ö eller så. Och då är ju transporten längre. Och det är också svaret på frågan som ibland får: varför kan vi inte bara åka tillbaka? Och det är ju för att göra det så lätt som möjligt när flyget sen går. Och att man då ska befinna sig så nära som möjligt flygplatsen. Tack så mycket, Mattias Bergendahl på Fritidsresor. Okej, tack så mycket.